Vind, vind, aldrig sinande. Energi genom lufthavet ökar och minskar, dansar över ängar och hav, böjer gräs och träd, bedarrar och stelnar mitt i rörelsen. Vind har en röst ömsom viskande, nästan ohörbar. Kanske melodiskt sjungande. Ena stunden smekande lugn för att så utbryta i vilt raseri och piska havets vatten. Vår muskelkraft ersattes i begynnelsen av vindkraft. En kraft som används sedan urminnes tider. Segel började driva båtar, kvarnar och pumpar. Tidiga segel var djurhudar, lövruskor eller gräs. En uppfinning stor som elden. Vattenkraften kom långt senare. Till Norden först i slutet av 1100-talet. Husbehovskvarn i vattendraget närmast gården ersatte muskelkraften. Vattenkvarnarna förvandlades så småningom till större enheter där socknens bönder malde sin säd. Fram till 1800-talets mitt blev dock vindkraften förhärskande i områden med ringa vattentillgång. Ångan kom och med den lokomobilen. Kraften styrdes inte längre av sinande vattendrag eller nyckfull vind. Ångan blev ett stort steg framåt för järnbruk, sågverk och bönder. I början av 1900-talet revolutionerade explosionsmotorn kraftförsörjningen. Förbränningsmotorn blev vanlig och ersatte snabbt den gamla kraftkällan ånga. Portabla tändkulemotorn blev allmän. Karakteristiskt dunkande hördes över land och hav. Idag har bilindustrin lyft förbränningsmotorn till hisnande 1 miljard. Elektriciteten kom. Med växelström och trefas kunde el transporteras långa sträckor. 1938 var 10% av landsbygden elektrifierad. Inte förrän i mitten av 60-talet var ström var mans egendom. Med tiden växte beroendet. Många apparater drivs med ström. Kraftavbrott framkallar kaos. Livet fungerar inte utan ström. Förbränningsmotorn är numera ett miljöproblem. Eldrivna fordon och andra liknande kraftkällor skapar bristvaran, el. Vindmöllorna gör återigen sitt intåg. Vi är tillbaka där vi började. Vind som ersättare av muskelkraft.